Här växer långsamma nyttiga fibrer. Och här under jord växer den snabba nyttiga fibern. Optisk fiber är en bunt trådar av glas. Var och en tunn som ett hårstrå. Data skickas med ljuspulser genom glastrådarna med ljusets hastighet. Det snabbaste vi vet. 300 000 km per sekund. Trots att optiska fibertrådar är tunna som hårstrån öppnar de för möjligheten att samtidigt transportera mer data än någon annan känd teknik. Bredare och snabbare bredband än fiber finns inte. Fiberkabeln går under jord, en driftsäker placering. Den skadas aldrig av fallande träd. Den nedgrävda fiberkabeln är dessutom osksäker. Med optisk fiber i ditt hus eller lägenhet öppnar du en dammlucka mot världen. Kunskap och nytta och underhållning och sport och allt du vill ha strömmar in i ditt hem. Du väljer själv hur du vill ha det. Fibern ger dig all världens TV. Du kan se högupplöst film, du kan jobba hemifrån och ha videokonferens med dina arbetskamrater. Shoppa, spela och följa dina vänner på sociala nätverk. Med fiber kan du överföra en obegränsad mängd data. Till exempel kan du titta på film eller TV samtidigt som barnen surfar på YouTube eller spelar något intensivt online-spel i en detaljrik fantasivärld. Eller skypa med en kompis i New York. Du kan vända på flödet också. Koppla upp ditt hem så att du kan styra och reglera värme, ventilation, larm och belysning när du inte är hemma. Med några strategiskt placerade kameror kan du vara hemma fast du är borta. En fråga om trygghet och säkerhet. Riktigt bra i fritidshuset om det står tomt under veckorna. Och riktigt bra hemma när du är i fritidshuset. Förhoppningsvis skiner solen på dig när du är i fritidshuset. Då kan du styra bevattningen via fiberkabeln. Grannens gräsmatta behöver inte vara grönare när du kommer hem. När du är ansluten till ett fibernät öppnar du även för välfärdsbredband med möjlighet till larm och service i hemmet. Du kan utvidga den dagliga sociala kontakten med hemsjukvård och hemtjänst. Det ger värdighet, kvalitet i omsorgen och framförallt trygghet. Oavsett allt annat är fiberporten till framtiden. Du får hög konstant hastighet. Priset är detsamma oavsett hur mycket du surfar och tittar på TV och film. Din fastighet blir mer attraktiv och ökar förmodligen i värde. Du får en smartare vardag och ett enklare liv.